Er det sånn? Tenk bare et klapp som er sånn, så er vi. Skal du se? Sånn vi ser. Jeg som trenger begge. Ja, ok, ja. Sjo, velkomna til Svorsk episode 3. Jeg har fått besøk av Aden og Asme. Okay. Se, jeg vet hvem som er hvem. For de som ikke vet hvem ni er, altså vi har jo fått mange norske og danske tittere, berätta snabbt. Aden og Asme, one on one. Aden og Asme, hiphop duo fra Hammarkullen. Vi gjør hiphop-musikk, grum hiphop-musikk, wave hiphop-musikk. Sandre, vi baserer i Göteborg, spiller inn våre greier i Göteborg, og vi holder på nu i, hva blir det? Tre år, ja? Tre år snart. Så. Jeg har faktisk chaset den her intervjuen i 2 år. Jeg var i Göteborg direkt när ni släppte Jet. Ja. Då var jag i Göteborg och försökte få tag i er. Kom ni till Hammarkullen och sånt? Ja. Ja, jag hörde det faktiskt. Ja. Fan, ni missar oss. Ja. Men vi har ju vi har liksom supportat sedan Kasse som typ de flesta har gjort. Ja. Men jag tänker, ni är från Göteborg. Jag har ett långt förhållande till Göteborg och Göteborg känns lite som Oslo faktiskt. Okay. Att det är samma storlek, samma vibe. Jag har inte så bra koll på Oslo. Nej. Nej. Vad var er förhållandet till Norge? Och är det första gången? Ja, det är första gången vi uppträdde här. Alltså. Det, och jag har aldrig varit här innan direkt. Så. Berätta lite om Hammarkullen. Vad är det för ett sted? För ni, alltså, ni och Hammarkullen är ju synonymt. Hammarkullen har gjort oss, Hammarkullen har skapat oss, Hammarkullen är vår förort. Det är vår plats liksom. Vi representerar Hammarkullen, inget annat typ. Alla som bor i Hammarkullen. Men varför är det så viktigt att liksom reppa Hammarkullen som... När ni startade att släppa video så het kanalen HKTV, va? Exakt. Så det har ju varit jätteviktigt. Ja, det är där, det är därifrån vi kommer liksom. Det är där vi har växt upp. Det vi har sett allting liksom, allt vi har gått igenom, allt sånt liksom, så det, alltså hur ska jag förklara, vi brukar ju nästan aldrig åka till stan till exempel, vi brukar alltid vara i Hammarkullen, vi rör oss nästan inte ens ut därifrån, alltså inte hela tiden då, men du förstår vad jag menar, men hur ska jag förklara, det är kärlek, det är hemmaplan. Det är ju fett hiphop på att träffa sin ort liksom. Ja, självklart. När ni tänker på Norge så är det lillebrorsan, och men det känns, alltså Göteborg är ju också lillebrorsan för Stockholm som är liksom huvudstaden i Sverige och i rap-Sverige. Hur har det varit att liksom komma från Göteborg och liksom skulle breaka som rappare? Det var svårt. Fördel och nackdel. Det är både fördel och nackdel. Det ligger en bit bort, man får göra mycket i Stockholm, man får jobba mycket i Stockholm, sen åka tillbaka hem och så vidare. Men sen är det en fördel också att man ser, alltså man hamnar inte i musikbranschen på det sättet liksom, mentalt liksom, du kommer ut från det lite, du slipper det lite och sen kommer du tillbaka och jobbar, så det blir mer som en arbetsplats i Stockholm typ skulle jag säga. Och sen är vi Hammarkullen och det är där vi, vår kreativitet kommer ut typ. Men har ni känt någon motstånd att liksom, ah shit, fuck Göteborg eller ah, lilla Göteborg, vad vet ni typ? Nej, inte direkt alltså, man får ju ha där man kommer ifrån som mest liksom, men samtidigt, det är alltid kärlek till Göteborg och Hammarkullen och där vi kommer ifrån. Liksom. Och vi har haft det svårt för att komma upp i musiken, men vi kommer i alla fall in till slut in i musiken om man ser. Så för hela hiphop, alltså hela musikbranschen, den är typ baserad i Stockholm. Förstår jag menar? Ja, men det är det jag också tycker. Att du kommer från Stockholm och gör musik, det är mycket lättare för dig att explodera då. Liksom. Det var mycket svårare för oss, bara för vi är från Göteborg till exempel. Vi var helt okända när vi började till exempel. Så det var mycket sånt. Ja, det var lite så jag tänkte att... Vi var okända i Stockholm då. Göteborg visste ju folk visste vilka vi var och sånt, men... När man skulle nå ut så var det lite svårare, men folk gillar vår musik, så jag tror det är därför. Vilket släpp, eller vad var det som gjorde att liksom, folk i Stockholm började supporta och... Det var Kasse, Jag tror det var Kasse, och så var det mer att vi kom in med en lite skönare vibe än de flesta i Stockholm brukar ha den tiden då. Det var lite mer en hård... Hårdrap var det lite mer. Vi kom in lite mer skönare melodiskt då.
melodiskt. Och, men samtidigt så sa vi samma grejer som andra sa. Typ. Mm. Men vi kom in med lite en skönare vibe och det var det tror jag som stack ut lite. Och att vi, det var lite mystiskt för att vi var från Stockholm, vi var från Göteborg. Så det var lite sån, vår dialekt var lite annorlunda, våra slangord var lite annorlunda. Mycket såna saker som gjorde så att vi stack ut lite. Men alltid när jag har varit i liksom, Göteborg eller när jag har varit i Stockholm och pratat om Göteborg så de liksom retar lite Göteborg-dialekten, de det är göteborgska, att de liksom retar med. Jag vet inte, jag har fem i dem att de älskar göteborgsk-dialekt. Ha? Jag har fem i att folk i Stockholm älskar dialekten. Det är kanske ni som har gjort det. Säkert, jag vet inte. Man kanske ändras på det liksom. Men när ni liksom började rappa, vem var liksom eran idoler och vem liksom, var det någon i Göteborg som liksom? Nej, det var ingen i Göteborg. Det var, alltså idol och idol, det var mer, var jag hade ingen direkt idol direkt, men det var mer utom, alltså, det var utanför Sverige vi lyssnade på musik, det var mer. Den tiden när vi började, det var mycket UK, eller? Exakt. Det var mycket UK musik vi lyssnade på, så. Men nu har det blivit lite mer amerikansk liksom. Mm. Det var inte direkt att vi lyssnade på någon specifik i Sverige eller i Skandinavien nästan. Det var mer utåt. Ja, för ni har lite liksom UK-viben, den här liksom softa, wavy-grejen. Exakt. Ja. Exakt, så det var, och vi åkte mycket till England, vi spelade in hela vårt EP, Vågor och Fåglar där. Vi gjorde mycket i England också. Så ja, vi inspirerades av det lite så. Men samtidigt ville vi göra våra egna grejer också, så ja, vi blev lite inspirerade så. Men ni bor fortfarande i Göteborg. Ja. Mm. Alltså ni har liksom aldrig liksom funderat på att flytta typ till Stockholm på grund av musikbusiness eller någonting. Det är väl liksom. Alltså det är många som har sagt att vi borde göra det liksom. Mm. Men samtidigt Göteborg är hemmaplan. Man vill inte dra därifrån liksom. Men vi åker ändå till Stockholm hela tiden för att göra musik, så jag tror det kan hända att vi flyttar till Stockholm, men det kan hända att vi är kvar i Göteborg också. Det kan hända att vi flyttar utanför Sverige, jag vet inte. Mm. Men det känns ju kanske att det är också lite viktigt att liksom bygga upp en miljö och en bransch i Göteborg. Så att folk inte måste liksom flytta. Åka till Stockholm och sådana grejer. Exakt. Så folk från Stockholm åker till Göteborg istället. Ja? Det är typ det vi också vill försöka göra. Ja. Men när ni liksom började släppa musik så var det det här HK-TV. Exakt. Kan ni berätta lite om vad var liksom HK-TV och planen och liksom, vem var teamet då? Alltså grejen är, det hade alltid varit jag, Asme och sen vår manager då, Joel. Det var vi tre som var inne då och det var HK-TV. Och vi gjorde vår grej. Men alltså vi hade inte så mål på det sättet utan vi gjorde bara för att göra musik liksom, det var HK-TV då. Men när vi märkte att vi blev större och vi märkte okej, men det här kan bli någonting liksom. Vi tänkte att man ska inte sätta sig själv någonstans geografiskt liksom, utan det är bättre att ha ett tungt namn liksom och göra det professionellt liksom. Och det var därifrån, vi älskar ju HK, vi representerar HK, men vi tyckte att det var bättre att jag och Asmer representerar HK och att bolaget är bolaget för sig liksom. Mm. Så det är så att man inte känner att man måste vara från HK ifall man kommer in. Folk ska vara med oss, göra musik med oss liksom. Därför bytte till Bloodline. Mm. När ni liksom först började släppa låter, typ den här kassekinetiden, så var det typ han här Mo som gjorde Jet med, att det var lite andra artister. Och så blev det bara Aden och Asme på Bloodline-kanalen och liksom fokus. Och nu så har ni den här nya, vad heter han? A-Wave. A-Wave, exakt. Det kommer några mer också. Jag tror det har att göra med. Alltså jag och Asme, vi är bröder, vi är skitnära, vi är så nära som man kan bli liksom. Och du vet, folk gillar ju musik, men jag tror att folk brann för musik så som vi brinner för musik liksom på det sättet. Och du vet, det, talang är en viss nivå, men sen krävs jobb också liksom. Så, ja, vi 90% jobbar. Hustle, 10% talent. Exakt, det är det. Så vi var ganska driftiga utav oss. Jag tror det också har mycket, mycket med att göra att vi är där vi är nu idag. Mm. Det är många som har talang och jag vet många från Göteborg som har talang och sånt. Men det krävs också jobb liksom. Det är det många behöver inse liksom. Typ. Men det känns också som det har varit två liksom waves med Aden och Asme. För det kändes som om när ni först kom att det var liksom, ja, kasterskiner och att det liksom började bli en hype. Och så var det lite liksom mindre aktivitet och så när Granddaddy Purple kom så liksom gick det hela vägen. Exakt, och jag tror det har att göra med musikskapandet liksom.
Vi kom in med den wave och sånt, folk gillade den och sånt, lalala. Men det farligt fastna någonstans liksom. Och jag tror det var mer då att vi skrev mer och vi fokuserade mer på musikskapandet. Och jag tror det är därför det blev lite lugnt liksom. Mm. Vi skrev låtar, vi gjorde massa låtar förrän vi bestämde oss för typ Grand Air Purple. Det var typ så. Alltså ni känner så också att det har varit liksom två... Ja, det har blivit lugnt ibland, sen så har det har kommit en hype, sen det har lugnat sig lite. Det är som att man har hållit sig relevant hela vägen, du vet. Som Peres Olban. Ja, exakt. Men man har varit relevant nästan hela vägen hittills. Ja. Så det är som skönt liksom. Alltså folk har inte tröttnat på något sätt. Eller folk har inte, vi har alltid låtit folk vara hungriga liksom, typ, och vilja höra mer liksom. Så vi har alltid tagit det lugnt. Du gjorde en intervju nyligen och ni berättade att nu är det liksom sololöp som är grejen. Varför så? Grejen är att folk känner oss, folk kan Adden och Asmi liksom. Och när vi har musik tillsammans, det blir som bäst och det skär musik och sånt. Men grejen är att Asmi har sina egna egenskaper och jag har mina egna egenskaper. Och det är de vi vill lyfta fram lite liksom. Så Asmi vill gå in mer på sin grej, vilket, för vi har olika tonarter till exempel på rösten. Så jag tror Asmi vill gå in mer på sin grej och jag vill gå in på mer min grej så vi kan lyfta upp våra egna personligheter eller våra egna musik typ. Folk har hört Adden och Asmi nu. Bra tag liksom, så nu de kommer få höra Adden och så Asmi liksom. Det kommer bli mer att de lär känna mig kanske mer och de lär känna han kanske mer. Men ni gjorde ju typ No Mercy och Kriget. Ja, exakt. Det där var lite mer bara för att testa. Det var bara skojskull det där liksom. Han hade skrivit en text, jag hade skrivit en text. Sen vi var på det här att du ska inte hoppa på den. Han sa att du ska, jag förstår jag menar, det var mer sån, det här är min. Så vi valde att göra det, var shit liksom. Men varje gång man har varit liksom en duo eller en grupp och man börjar solo grejer så börjar folk att prata liksom det är chans med dem, this alltså, and that. Jag kan se det en gång för alla liksom. Jag och Asmi, musik kan komma emellan oss, gata kan komma emellan oss, ingenting kan komma emellan oss liksom. Alltså, vi har gått igenom så mycket tillsammans att vet, musik, vi kan båda sluta idag. Alltså, liksom, förstår du, det är sån grej för oss. Musik, vi älskar musik och allt sånt. Men det är inte någonting som kan komma emellan på det sättet. Liksom, Asmis karriär, Asmi kan bli en av världens största. Liksom. Jag kommer bli så glad för hans skull, förstår du? Jag kan lägga av med musik och alltså, förstår du? Det spelar ingen roll. Liksom. Vi har gått igenom så mycket tillsammans att det inte spelar någon roll. Liksom. Vad är Asmi-soundet? Vad är Adden-soundet? Om ni ska liksom försöka... Jag kan beskriva mig själv. Jag kan säga typ att jag skulle vara lite mer in djupare i texter. Liksom. Lite mer djupare text, mycket mer metaforer, lite tänkande och sånt. Mycket sånt. Jag tänker inte så mycket på melodier och sånt. För att egentligen för hela början, jag kunde inte sjunga, jag lärde mig att sjunga typ. Så det var mer en sån grej. Så jag älskar mer skriva egentligen och ha alltså, bra texter liksom. Och säga bra grejer i mina texter. Det är det som betyder mer för mig liksom typ. Jag vet inte, vad skulle du beskriva det? Ja, bro, jag bara går på känsla. Jag lyssnar på beatet sen... Alltså beatet, låt kanske skumt men beatet pratar med mig. Fattar du vad jag menar? När jag lyssnar på beatet, ibland kommer bara upp texter och ibland det bara kommer upp flow. Alltså jag bara lägger, det är bara en känsla jag lägger liksom. Det är inget jag tänker på eller någonting. Det är mer jag har roligt typ när jag gör det. Det är mer så. Ni startade ju som independent och nu jobbar ni tillsammans med Warner Music. Och det känns som liksom alla jag eller de jag intervjuer av nya liksom rappare, de är liksom fucking labels. Men vad är det som gör alltså, att ni har liksom okej, det känns rätt för oss? Alltså grejen är vi kände att vi har gjort det vi kan göra liksom independent typ. Och vet, man vill testa nya grejer liksom, det var mer en sån grej. Jag tror att vi tänkte inte på det sättet, du vet, att vara fast med en sån princip liksom, jag har aldrig förstått det liksom, du vet. Jag har aldrig förstått det där liksom. Att jag ska säga nej till någonting, okej, jag kanske säger nej, men att jag ska vara fast princip, du vet, du kan inte stänga en hel dörr liksom, typ. Det är dömt att stänga en hel dörr liksom. Öppna och kolla in i alla fall, förstår du vad jag menar? Sen om det finns något bra där, då du går in. Exakt. Och vi öppnade den där och vi såg att det fanns något bra där liksom. De människorna vi jobbar med är guld liksom, vi har aldrig ångrat oss, vi har alltid älskat de vi jobbar med liksom. Ja. Mycket sånt. Så vi har aldrig tvekat på det. Men vad känns som är liksom skillnaden före och efter? Skillnaden, det är mycket, alltså hur ska jag förklara det? De hjälper mycket med marknadsföring och... Alltså det är mycket grejer, de gör sådana små grejer som inte vi tänker på typ.
förstår du vad jag menar? Typ, det här med 12-12 bussen, bror. Kommer du ihåg? Ja, vi åkte buss och sånt. Exakt. Just. Alltså det är mycket sånt, de hjälper oss med mycket med affischer, allt möjligt liksom. Det är mycket de hjälper oss med. Men det känns också som när ni liksom började jobba med dem att det blev väldigt seriöst. Ja, alltså, exakt. För jag har alltid tagit musiken med en nypa salt liksom. Jag har alltid tagit musiken oseriöst. Jag har aldrig tänkt på att det här, det, när vi började, det var bara för skojs skull, alltså, det var bara jidder liksom. Men sen till slut vi märkte, det finns ett levebröd här, vi kan leva på det här. Det var där vi märkte, vi måste börja ta det här lite mer seriöst. Mm. Och det var då Warner och sånt kom in. Men det känns också som att den här laid back, inte seriöst, attityden är en liten liksom key till eran success. Att det är den här liksom, alltså det, don't care-viben. Ja, vi har aldrig, vi kan inte ta det seriöst. Vi har svårt att ta det seriöst liksom, typ. Vi har väldigt svårt att ta det seriöst. Vår musik är roligt liksom, vår musik är skojig liksom. Så jag kan vara seriös i en låt så, men då det var bara för stunden liksom. Men hela, när jag tänker på hela, i helhet, liksom, för mig är det en rolig grej liksom. Jag ser inte så, typ, hade mina siffror fallit till exempel, jag hade alltså skrattat åt det liksom, förstår ni? Sådana små saker liksom, jag vet att många artister är känslosamma typ, förstår du, och tänker på det och är lite försiktiga och så, men vi bara alltså. Och de säger att jag bryr mig inte och så. Och sen med bryr de sig egentligen, exakt, det är det. Så vi skrattar igenom det liksom, vi skojar igenom det, vi gör grejer som folk aldrig trodde vi skulle göra. Ja, mycket som ni inte trodde ni skulle göra. Alltså, vi själva trodde. Jag tänkte aldrig på musiken när jag var liten till exempel, det fanns det i mitt huvud liksom. Nu är det bara musik. Förstår du vad jag menar? Till exempel den här bra tjej. Kommer du ihåg att vi spelade in den? Hon var en bra tjej. Vet du hur vi spelade in den? Jag la en text. Så säger jag, bro. Jag sa, Aiden, bro. Bara lägg något. Han säger, okej. Vad ska jag lägga? Okej, han la någonting. Men ändå. Så blir det värsta grejen. Det blev ändå en. Alltså, vi visste inte att den skulle bli så stor som den blev, till exempel. Det var många tjejer och sånt som gillade låten, till exempel. Men vi visste inte att vi skulle få den responsen. Så det har varit så hela tiden liksom. Men när ni släppte 12-12 albumet, ja. Varför var det, kändes det som det var rätt tid att göra ett album? Vad var det som liksom gjorde att... Vi hade aldrig släppt ett album. Så vi tänkte att det är dags. Vi måste göra ett album någon gång liksom. Det var sån grej. Och folk vet inte om till exempel att ett album krävs mycket mer jobb än att bara göra låtarna liksom. Det är mycket mer jobb som ligger bakom det liksom. Du måste... Alltså vi jobbar, hur länge jobbar? 6 månader kanske, 6-7 månader som vi, alltså bara planering liksom. Musikskapande, längd åt sidan liksom, bara planeringen var skitmycket. Så och vi gjorde inte bara ett album, utan vi gjorde mycket grejer runt omkring albumet. Som är bussen och siffrorna och att det här med Spotify-grejen, att vi släppte en låt i timmen liksom. Jag tror inte, hur var det? Ingen i världen har gjort någonting. Att en gång i timmen eller något sånt. Någon har gjort någonting liknande kanske. Den släpptes från 12 till 12 liksom. Mm. 12 släpptes första låten, 1 släppte andra låten, sen så vidare. Så det var mycket sånt också. Som var omkring albumet, som var tungt liksom. Men det känns också som albumformatet är lite tillbaks. Alltså var några år att liksom, vi gör bara singlar, fuck album. Ah. Nu känns det som alla som är seriösa i Sverige kommer med album. Med album, ah. Exakt. Men det kommer, jag tror också det kommer bli utchattat snart, det här med album liksom. Mm. Liksom det blev, jag tror det kommer bli lite för mycket nu liksom. Att det går igång. För att album var egentligen en speciell grej liksom förut. Det var lite mer, men du är etablerad artist, då gör du album liksom. Mm. Det var mer så. Men nu alla släpper album liksom. Det. Mm. Mm. Och ni vill inte göra det vad alla gör va? Nej, sällan vi gör det. Det vill nästan ingen göra. Men en ting som ni gjorde som jag inte har sett så mycket av är ju den här kortfilmen. Ja. Vart kom den idén från? Alltså vi har alltid pratat om att göra det liksom. Vi har alltid velat göra det typ liksom. Vi ska göra en kortfilm. Någonting som hade med filmaktigt att göra. Men det var när vi väl hade kommit in i det här med skivbolag och såna här grejer. Så tänkte vi med det timing perfekt för albumet liksom. Samma sak, det var också kopplat till albumet liksom. En av grejerna som kopplat till albumet. Och det speciella var, det var rätt timing och att alla skådespelare och sånt var våra vänner och att vi filmade hela grejen Hammarkullen och att det var bara perfekt för läget liksom. Men det också känns lite UK-aktigt att göra
En film. En film? Ja, typ. Från fett många UK. Det var ju, han är Nines, om du vet om det. Nines från UK. Han gjorde ju en sån. Så det var typ därifrån jag fick lite inspiration. Där jag tänkte, ej, man kan, vi kan också göra det typ. Liksom. Vad fint det liksom. Och sen, det var... Har ni en dröm om att bara bli skådisar? Jag ska vara ärlig mot dig, den där tanken kom inte fram tills vi gjorde videon. Sverige kom inte till det, Sverige gjorde videon, jag tänkte, ej, vet. För det finns ju skådespelare som är svenskar till exempel, som jobbar i USA med Will Smith och sådana stora människor liksom. Så vad fint det liksom, det skulle också vara en tung grej. Ja. Man ska inte låsa sig liksom, det kan leda vad som helst. Ja, det är liksom. Det. Det känns ju som ni har en sån här... vad heter det, Pippi Långström på attityd, att ni kan allt ni inte har gjort. Ja. Alltså, det finns inga gränser för oss liksom. Vi har blivit chockade över så många grejer att vi inte ens blir chockade längre. Alltså, vem som helst kan komma in i ett rum där vi är. Alltså, en av världens största artister kan komma in i ett rum liksom. Vi kommer inte bli alltså, på det sättet för att vi har blivit så chockade så många gånger att det... Ja. Det tar ett stopp till. Nej, det är alla människor. Det finns ett människor, stopp i livet. Alla människor, liksom. Om du ser 50 cent ska du skrika, förstår ni vad jag menar? Det finns ett stopp. Det var den perfekta segue till nästa fråga. Skepta remixet. Mm. Ja. Nej, Stormzy menar det. Nej, Stormzy. Wow. Det var en perfekt Skepta segue. Skepta skulle vara fett också. Nej, Stormzy remixet. Jag förstod, eller jag vet att Stormzy skulle göra remixes till sin Bossyball. Så han har gjort en norsk remix. Exakt. Jag vet inte om han har gjort dansk faktiskt. Men han gjorde svensk och lite andra. Nej, det är italiensk och sedan svensk och sedan exakt norsk. Ja. Vet ni, ni har ju träffat honom. Vet ni varför det blev ni? Alltså han hade ju sagt till folk som han känner liksom att han vill ha en av Sveriges största artister med i låten, alltså på en remix. Och de gav oss chansen liksom, att testa och göra det. Så när vi gjorde det så hade de skickat, alltså vi hoppade på låten då och så skickade de den till honom. Och så alltså, fick de godkänna den, typ, inte godkänna den men lyssna igenom den och vi fick höra att han älskade den liksom, på det sättet. Liksom. Så det var Warner Music som liksom gav er chansen och så övertalade ni honom med liksom. Med texten liksom. Med låten. Ja, med liksom. Allting, ja. Men hur kändes så. Det att han gillade det? Det var chockande alltså, för när jag skrev texten, jag tänkte inte, jag bara skrev liksom. Det var inte så att jag tänkte på någonting, jag bara testade mig fram liksom. Jag gillade inte ens min text direkt heller, så när jag hörde att han gillade den, då jag blev chockad liksom. Jag tänkte, då vi kör då liksom. Ja. Men det var en ära också, det var en stor grej. Säg mycket om er attityd, om du skickar en text du inte är så nöjd med, så blir det så bra. Liksom. Ja, det var chockande faktiskt. Ja, jag tyckte inte om det. Alla tyckte om det. Alla sa att den är bra, man. Vad är det med det, liksom? Man gillar det. Men, alltså, det är liksom, en sak är ju att göra ett remix och så skicka över det på internet. Och så kommer Stormzy till Way Out West. Exakt. Och ni ska liksom köra live och träffa honom och prata med honom. Det är en helt annan grej. Ja, exakt. Vad liksom sa han till er? Alltså, grejen är Stormzy oftast vet. Han var inte så annorlunda från oss på det sättet liksom. Han var en grabb, han var jätteskön liksom. Han hängde med oss direkt hit med bara att vi uppträdde med honom och var med honom liksom. Vi hade spelning på kvällen därpå och han hängde med oss till klubben liksom och var där och kollade på när vi uppträdde och vet, han var med oss hela natten liksom, festade och efterfestade och det var han var med oss hela vägen liksom. Så du vet, det blev mer Stormzy människa än man var med. Inte stående till artisten liksom, det blev mer än, man fick lära känna honom liksom. Typ. Så det var tyngd. Liksom. Kommer det hända mer tillsammans? Ja, hoppas det alltså. Det har jag lite tackat nej till det liksom. Nej, för han har ju samarbetat med Cherry förut. Och hon har ju varit förband på exakt. På hans show och så. Europeiska turné. Hon var också där i Way Out West. Ja, backstage jag såg det. Och det var en norsk kompis av mig också. Ja, exakt. Men har ni någon internationella tankar? Alltså, kommer ni att köra engelskt och tänker ni i världen eller? Alltså, ni är i Oslo nu liksom? Vi ser inget stopp. Alltså, vi planerar inte på det sättet liksom. Vi går på känsla. Vi kollar det, folk erbjuder oss, vi kollar det. Alltså, förstår du vad jag menar? Allt går på känsla mycket liksom. Det är mycket grejer vi har tackat nej till, det är mycket grejer. Alltså,
Har du ett exempel på någonting jag tänker nej? Det finns alltså det finns låtar till och med som jag ut med folk som folk har blivit chockade över det först då men ingenting som vi vill gå ut med. Har ni aldrig gjort någonting som ni liksom ah shit varför gjorde vi det? Har ni haft den attityden hela vägen? Nej, du menar att jag ångrar mig typ? Ja. Nej. Nej, man ångrar sig inte på det sättet. Nej. Om inte jag gillar en grej, jag säger det till personen, jag gillar inte det här, jag ska inte släppa det. Nej. Jag är rakt på sak liksom, för jag gillar inte att ångra mig. Du ska inte vara så, jag är ingen sån person som ångrar mig direkt. Nej. Folk tar lite personligt, eller folk känner oss liksom, folk vet att det inte är personligt. Mm. Ja, men det är ju ett exempel på... Alltså du sa att artister är känsliga. Ja, det är det, de är känsliga, men ja, exakt. Det blir ju fett mycket strul med de här grejerna, liksom. Folk tänker att åh, vi är på samma nivå i streams eller views. Ja, vi ska jobba tillsammans och så är man inte på samma wave eller... Om du kollar vårt album, om du kollar vårt album till exempel, det är alla sorts olika artister som, alltså, som var med liksom. Vi hade både Sherry Now och Danny M, 24K. Alltså det är jätteolika artister på det sättet liksom. Danny M är en sorts legend liksom. Sherry är en sångerska, alltså förstår du, R&B-aktiv förstår du. Så fattar du. Now the leak vår stil, alltså förstår du, mycket 24K som är rakt av. Alltså den gangster, här. Gangster, ja. Ja, hippo. Rykten av råa liksom. Så det är väldigt, alltså folk, när folk jobbar med oss, de vet att det är rakt av musik liksom. Det är ingenting så. Om man lyckas få till något bra den kvällen man sitter med varandra, kanske de har fått till det, om man inte får till det då. YLTV är ju skandinavisk och vi liksom täcker hela Skandinavien. Vad är den förhållande till norsk och dansk rap? Alltså, jag har inte så bra koll på norsk och dansk rap, men Ice Kid till exempel vet jag vem det är. Han tycker jag är duktig och så. Mm. Men annars jag har inte bra koll alls, alltså, jag ska vara ärlig. Mm. Jag vet ett par alltså, ett par danskar. Kessie också finns. Ja just det, ja. Kessie finns också. Jag har hört ett par danskar, så jag kommer inte på namnen nu, men jag har hört ett par låtar. Men norska jag absolut ingen koll på. Alltså. Nej, och det beror på språket eller? Ja, jag tror det har med språket. Ja, jag tror det har med språket att göra. Ja. Men ni lyssnar ju säkert på franska eller tyska. Alltså, ni... Ah, inte så mycket heller. Faktiskt inte, nej. Faktiskt inte. Det händer nog, alltså när någon sätter på någonting då jag lyssnar. Men att jag sätter på det själv, nej. Nej. Inte franska. Nej. Det är all UK vibe. Nej, inte ens UK längre för att vara ärlig. Det är mer amerikansk nu. Ja, som till lite exempel. Lite mer Lil Baby, Gunna, NBA Youngboy. Ja, fast på Roddy Ricch, ja, till exempel. Roddy Ricch, exakt. Han är fan, det är farlig. Men det känns ju liksom som, alltså Skandinavien, det borde ju vara en marknad. Alltså ni är ju här i Oslo, alltså. Jag tror det kommer bli. Om man tänker pengar så är det liksom tre länder, flera ställen att spela. Jag tror det kommer bli. Jag tror det kommer att bli liksom. Jag tror att som sagt vi ligger ett par år tillbaka, alltså om man jämför med England, om man jämför med USA, om man ser utvecklingen där, jag sett utvecklingen i England till exempel. Jag har varit där och sett hur det står. Så jag tror sakta men säkert det kommer bli så att det kopplas ihop liksom. Om vi lyssnar på tysk och fransk musik, då det måste gå liksom att vi lyssnar på varandra liksom. Det måste gå. Så det är tålamod bara tror jag det behövs. Och göra bra musik. Liksom. Man märker också hiphopen i Sverige, i Norge, alltså det blir större och större och större med tiden. Så det, jag tror om 10 år, alltså det kommer vara överdrivet med musiken. Jag tror att musiken kommer vara för stor. Jag tror inte ens folk... Du tror inte att det liksom helt plötsligen blir liksom, okej, hiphop var en trend, den är borta, nu är det... Nej. Den du vet sånt som rocken har ju typ dött. Ja, men jag ska vara ärlig, det växer lite för fort så jag tror inte... Jag tror inte att det kommer dö så fort. Jag tror att det kommer hålla många år till. Alltså. Om du kollar alla barn till exempel. Alltså alla barn, alla ungar lyssnar nu på bara rakt av svensk hiphop. Liksom. Jag har inte sett en unge nu som lyssnar alltså, på ens de lite äldre hiphopartisterna. Jag tror inte ens de vet vilka de är. Liksom. Det är det som det har ändrats helt. Liksom. Så det är bara... jag har börjat känna mig, alltså jag börjar känna mig till och med att vi börjar bli lite så. Etablera, alltså när jag sitter på det sättet, men det kommer ju nya artister hela tiden, hiphopen växer så snabbt, vet. Hiphopen växer, det kommer så nya hela tiden. Så du vet, det är en tuff bransch liksom, man måste hålla sig relevant, man måste vara med hela vägen liksom. Och jag vet, jag tjatar lite om det här i intervju med svenska artister, men svenska fans är savages. Alltså, de är liksom, fuck alla andra länder, Sverige, och de liksom säger, åh den är bäst, och puttar liksom
de liksom skapar fake beefs i Sverige. Jag ser i kommentarfältet, åh, oh, han har beef med han, han är bättre än han, skapar den här. Jag har ingen skött koll på sånt faktiskt. Nej, men jag tänker att, för det är en ting som jag liksom ser att när vi liksom gör react-videos och så har vi liksom norsk och dansk. Så är det alltid svenska fans som är såhär, ah, vi har fett mycket mer gangsters, och det är fler modis, bara sån weird, de har väldigt den här gangsterfokusen. Ja, och jag vet också att, de, att ni hatar typ den här gangsterrap-labeln som folk liksom puttar på er och puttar här. Ja, det försöker jag wavy liksom, vi ser som sagt, vi ser grova grejer, men vi ser det på ett fint sätt, vilket får till och med det har kommit 60-70-åringar till mig som säger, oj, du är kung, alltså, fortsätt med din musik, liksom. Tänker man, hur vet du vem jag är, liksom, ja. Förstår du vad jag menar? Men det kan vara på grund av melodin, liksom, på hur vi sjunger och sånt, jag tror det är mer... Men också den här, när man liksom blir puttad i en liksom gangsterrap-bås, vad heter det? Att folk liksom tänker, alltså att när ni träffar folk eller fans, att de har liksom en image att ni är så och så. Händer det liksom att folk ska test your gangsta eller att de liksom tror att ni är inne på samma saker som dem eller liksom alltså att det blir disconnect? Jag tror mycket på att man sätter sig själv i sådana situationer liksom. Oftast jag brukar säga att bemötandet är viktigt. Ja, det handlar om hur du är som människa, liksom, hur du hanterar vissa grejer. Liksom. Det kan vara detaljer det där gäller. Liksom. Alltså, jag själv skulle aldrig sätta mig, ifall något skulle hända mig eller något sånt, jag skulle bli arg på mig själv mer. Att jag satte mig i den situationen. Liksom. Det är mer så. Jag tror inte jag skulle... Alltså, folk är ju galna. Ja, det är det. Men när folk bemöter oss också, de märker att inte den personen de förväntar sig. Liksom. De kanske har en bild utav mig eller han att vi är... väldigt, väldigt så elaka eller kaxiga och så. Men sen när de väl träffar oss, de tänker, ej, de är ändå lugna utav sig. För vi är inte gana, liksom. Så jag menar, vi är vanliga människor, liksom. Vi är lugna utav oss. What's next? Alltså, ni ska göra solo-grejer. Hur snabbt kommer det att gå? Alltså, vi kommer göra en sista projekt som vi släpper nästa fredag. Nu blir ni den 18:e. Ja, fredag. Så vet ni en... Och den heter Hammarkullen också, den sista låten. Där. Alltså för stunden då. Lite full circle. Exakt. Och den kommer vara jätteannorlunda från det vi vanligtvis gör. Liksom. Den är jätteannorlunda från till exempel Starta vågen. Liksom. Det är så, ja. Folk kommer se en ny bild av oss där. Och sen kommer du se... Alltså det kommer bli mycket grejer. Liksom. Men hur snabbt kommer liksom solo-grejer? Det kommer komma snart. Typ i år. Snart. Ja, vi får se faktiskt. Men säger ni aldrig Aden Asme? För det känns weird. Alltså det känns som när en rappare, ah, jag ska sluta rappa nästa år och så är det comeback om 5 år. Alltså det känns... Kan ni verkligen säga att det blir aldrig Aden Asme? Nej, alltså vi kommer ju... Alltså, okay, vi kommer ju börja igen. Det går inte nästan typ. Men alltså... Det är bara projekt liksom. Det är bara projekt typ liksom. Sen hur det går för projekten och sånt, det är en annan grej liksom. Men ja, vi kommer ju alltid vara med varandra på ett sätt eller inte liksom. Alltså, det är så ni kommer ju släppa solo grejer och vara featurings och så är det soloprojekt. I mina solo det kommer bara vara jag liksom. Det kommer inte vara någon annan, det kommer bara vara jag hela EP:et så. Jag vill ha det mer så. Det featurings? Vi får se. Ja, men tack för intervjun. Tack själv. Det var roligt att efter 2 år med... vi är färdiga med den här intervjun, men nu ska vi köra en liten react så var ni ska titta på lite norska rappers. Yes. Så titta på den videon också. Gang. Make no money and I'm